Dan. Hej på er, välkommen tillbaka till en ny video. Som Anis brukar säga, klockan är brödrost. Idag kommer jag att reagera på Anis Don Deminas rap battle mot Shazam och även Shazams mot Anis. Och i slutet på den här videon kommer jag att bedöma vem jag tyckte vann av de här två. Viktigt att poängtera är att jag kommer gå in helt opartiskt i den här reaktionen och helt enkelt bara bedöma den jag tycker la fetast rap helt enkelt. Så att jag kommer inte blanda in känslor eller någonting, vem jag känner, vem jag är bäst med och allt sånt där trams, utan nu är det rap, det är man mot man, vi kör in i videon. Och det är Anis Don Demina som lägger den första rappen mot Shazam, så att vi tar och lyssnar på hans rap till Shazam helt enkelt. Så let's go! Yo! Yo! Det är dags igen! Klockan är brödrast! Skriv in bara boom. John, du vill inte göra det här. Det var jävligt dumt att jag går bakom min rygg och dissar mig när jag inte är där. För nu kommer du få äta upp det. Och ni som inte förstår vad han menar där, att han gick bakom hans rygg och dissade han inte var där. Han menar, syftar på min 100K-special som jag hade där Shazam kommer in i sista versen och ja, drar 8-10 bars någonting om Anis Don Demina. Trots det att Anis Don Demina hade tänkt komma dit och köra mot Shazam, men Shazam sa liksom att nej, dra inte dit Anis, det är mellan oss, inga så här dolda kort och så. Körde han ändå ett litet fulkort där ändå, men jag tycker bara det är skoj liksom. Så det är rap, vi kör vidare. Utan mer är du inte så relevant. Let's go. Sant. It's on. Nu är det dags igen. Shurda gjorde John relevant igen. Killen som tror han är värre igen. Hur roastar man någon som redan är bränd? Du är inte farlig. Dina rader är inte sjuka. Och vad säger de på dagis när du ber folk suga kukar? Du gästar min diss till Clone Sweet. Dina barn som har bajsat med inte ett skit. Vad betalar jag för? Vart är pengarna mina? Du borde betala för reklamen om din skiva. Ja, det är feta bars är det, får jag säga. Det är feta bars. Det var ju så, Shazam kom in i hans rap diss mot mig och liksom droppa 8 bars som sin monsterskiva. Så att jag förstår han där liksom, vad betalar jag för, ge tillbaka pengarna. Bra rad, Anis. Du har rappat lika länge som jag levt. Ändå har folk ingen aning om vem lilla Jompa är. YouTube är en plattform han inte kommer överleva på. Varsågod Tarsan, här har du något att reagera på. Du kommer inte få en shoutout, sluta fråga mig. Jag är bara här för att håna dig, råna dig och sen utplåna dig. Men jag har inga pengar att låna dig. Du är en pundare, för de som undrade. Det var bättre förr när du var rundare. Du är lika sant som att jag hade släppt med YouTube. Den där var fet. Vi som har följt Shazam en bra tid, vi vet att han var bättre förr när han var rundare. Nej, men skämt åsido, bra bar får jag säga. Riktigt bra fire. Förr i tiden när Shazam var rundare så var han med i Base Mentality och Ozone och allt det där. Och han var fire. Han var nummer ett i Sverige liksom. Bra bar. Men så rappar du för barn. What's the point? Vad ska du lära? Snyggt med lite trap. Och hur kan en narkoman få jobba så nära barn? Du kan tacka Shurdas kvar för hela din kanal. Och innan jag kom in i ringen var du på riktigt ingen av min diss. Fick med den av din diss. Vilket jävla flow. Förlåt att jag svär. Jag måste spola tillbaka till det där. Jag tycker det är jävligt schysst med Anis diss att han swiftar flow mycket. Vi hörde att han gjorde trap alldeles nyss och nu går han över till bli bästa flowrider här. Busta Rhymes eller någonting. Vi kör igen. Innan jag kom in i ringen var du på riktigt ingen av min diss. Fick medel av din diss. Fick ingen, ärligt talat, det räcker nu. Vi satt män över 30 i veckan nu. Spanien, nu är vi Shazam. Det är dags att han är ärlig med. Och jag förstår om du kommer känna dig knäckt. För här kommer en reality check. Detta kommer svida lite som att riva plåster. Du vill inte göra bomb rap. Nej! Du gör det för du måste. Dan. Oh my god, den var fet. Det där var nog en av de fetaste barsen i den här låten. Alltså det här kommer svida lite grann som att vi river plåster. Du vill inte göra barnrap, du gör det för du måste. Fan vad fet rad. Sjukt bra rad. Jag har gjort det här så länge, still inga fans. Säg vart är de? Över 20 år i ditt game och du har fortfarande inte slagit igenom. Sant Shazam, det är sant. Det är väl lite grann det jag var inne på i min roast mot honom när vi möttes på min 100K battle. Du fick ett bit av massa, du kunde inte ens slå igenom på det.
Jag tycker det är nice, jag tycker det är nice. Bra bars alltså, bra bars. Förvirrad, gal, blivande hobo. Din karriär den drog ihop med base mentality och ozo. Du är dan, jag kan kalla detta seger. Men du är hemlös och John är chans. Hans kanal är länkad där nere, let's go. Det här är konstruktiv fucking kritik i Jompa. Gå aldrig bakom ryggen på någon sådär igen. Den jävla pajas. Och till er som lyssnar hemma, det här är inte världens mest seriösa beat. Det handlar om att bara leverera bra bars och content till er. Gå in och kolla Jompas kanal och om han gör någon fattig diss tillbaka. Shoot it alive, we out here. Let's go. Okej. Han vill att vi ska gå in på hans kanal, checka in hans video och vi kollar på hans svar tillbaka. Okej, innan vi kollar på Shazams svar tillbaka så tänkte jag vi avrunda lite grann Anis Don Demias rap här. Det jag kan säga är att han har ett väldigt aggressivt beat, det är mycket action, det händer saker, han swiftar flow, det är trap, det är väldigt snabb rap, alltså det händer mycket, det är dynamiskt om man kan uttrycka sig på det sättet. Så det ska bli spännande att se vad Shazam kan säga. Han är ju enligt han själv nummer ett i Sverige på rap battle. Så vi ser vad svaret kommer att vara. Det här kommer att bli spännande alltså. Jag hoppas verkligen att han nu har svarat på det han sa i första låten och inte har skrivit någonting innan. Ja, ni förstår vad jag menar. Det blir mycket roligare när man svarar liksom tillbaka på grejer. Vi kör. Jag lovar att inte svära så mycket den här gången. Okej. Lyssna, jag är bäst på det här. Sveriges mest kända gevär. Jag skiter i vem det är som ställs i min väg. Du känner Shazam, Anis Don Demina trodde bara för att han kan lägga några rim i takt. Att han skulle kunna mucka med mig och det inte skulle bli en slakt. Man bara va? Bra berättelse. Shit, jämna vad fan händer? Det var rätt länge sedan så släng din hatt och dra åt helvete. Vet ni vad som rimmar på Don Demina? Monsterskivan! Ah, jag tog rimmet där. Tack YouTubers för reklamkampanjen. Ännu en gång bara, massa reklam för hans jävla monsterskiva. Gå in, okej, jag lägger en länk till hans monsterskiva här också. Gå in och lyssna på den så han får lite spins på Spotify också. Nu får ni fortsätta er lilla såpopera, jag har större fisk att fritera. Lyssna på mig noga nu, Anis Don Demina. Hur kan du klaga på mina bars när jag skrev hälften utav dina? Vänta. Är detta sant? Eller är det påhittat? Är det sant? Skrev han hälften av Anis bars mot... Wow. I så fall är det... Litet slag under bältet och ta med dig en låt. Wow. Men fet bar. Wow. Eld. Jag vinner över dig lätt som Clueless när ni spelar FIFA. By the way, din och Mike Perrys låt är ganska lika. Stilen är så lysande. Vill du stoppa mitt flow får du bygga en vågbrytare. Och snälla sluta freestyla, det är tårdrypande. Jag menar, jag försöker väl inte bli professionell låtbytare. Jag försöker väl inte bli professionell låtbytare. Han menar att han försöker inte ta Anis jobb liksom och bli professionell på att byta en låt till en annan. Jag tror att han syftar på den här raden att liksom vem som helst kan göra det. Men vi alla förstår ju att det är lite svårare att vara DJ. Men jag förstår vad han menar med den. Fet bar. Jag är kungen av dessa videos. Ville du ha action så blir snubben Tarantino. Anis, du ser ut som han som sjunger Despacito. Om man bara pussar på typ 130 kilo. Damn! Den där raden var fet. Vänta. Pussa på typ 130 kilo. Ni måste erkänna att det är mismatch. Varför gidrar ni med mig när det är min värld? Skulle ens inte kalla det för en diss track. Detta är en bitch slap så du borde hålla käften. Shurda. Tjafsar du med mig så blir det mördar. Du borde hålla käften. Shurda. Tjafsar du med mig så blir det mördar. Så bara Refrängen var lite så där måste jag säga, Shazam. Inget som sätter sig direkt på huvudet. Tyckte mest det var ganska jobbigt med de här men jag säger som Anis, det är bara konstruktiv kritik. Eller vad han säger. Jag vet inte ens vad ordet betyder, vad ska jag vara ärlig. Ta sina videos till en ny nivå.
Massa dyr utrustning han trycker på, men när innehållet är svagt känns det också drygt ändå. När man får se dig hello bläsk i slow motion 4K. Mamma... Oh. Det här är bars. Det här är bra. Det här är nice. Jag, alltså, jag förstår också vad han menar. Han har dyr utrustning. Han kan göra betydligt fetare videos. Däremot så tycker jag också att Anis gör en av de bästa vloggarna just nu i Sverige. Men ja, jag kommer ihåg den här videon. Lite långt klipp på en dricka. 4K, slow motion. Finns kanske lite roligare saker att filma. Men det är rap. Vi kör! Du dricker säkert ölen med Easy. Jag kommer mörda dig easy. Hela din swag är så överdrivet grisig. Du har så stora bitch tits att du får mjölk på dina Yeezys. Har du ingen viljestyrka mannen? Sluta äta Billys pizza mannen. Håll käften. Ingen lyssnar på ditt svammel. Efter detta lär du hamna typ i vittnesskyddsprogram. Du ser ut som en liten fat Joe. Varför gidrar ni med mig när ni har whack flow? Skulle ens inte kalla det för en rap rose. Detta det är facts bro. Shit du borde hålla käften. Shurda, shurda. Tjafsar du med mig så blir det mördar. Du borde hålla käften. Shurda, shurda. Tjafsar du med mig så blir det mördar. Okej, vi spolar förbi refrängen där lite grann. Okej, vi går in mot, antar, sista versen för att det är 38 sekunder kvar av videon, men känns lite besviken faktiskt. Det känns som att det är lite halvklena bars faktiskt, men en del saker har varit roliga, men det har varit så här mycket i texten som har bara varit så här, det känns som att man bara lagt till det bara för att kunna fylla ut. Tycker han kunde gått på lite mer aggressivt, men vi ser, man vet aldrig vad som händer i sista versen. Det kan vara mordad liksom. Ni måste sluta kalla det rap battles. Lägger Anis i en låda. What's in the box challenge? Nu kommer det. Ingenting du säger stämmer. Du är fel informerad. Robin ljög och anklagar dig så du lackar ur. Sen vänder du dig mot mig och gör detsamma nu. Det gör mig lite sugen på att göra. Får se vad som händer. Men jag ska hålla mig. Du kan Tony Mont andas ut. Åh, shit. Vilket jävla avslut. Du kan Tony Montana andas ut. Tony Montana andas ut. Jag fattar den här raden. Jag förstår, alltså Tony Montana, om ni inte vet vem det är den här karaktären från Scarface. Han är någon maffiaboss som sitter och drar en jävla massa koks och skit. Och det är ju det här han säger liksom, du kan Tony Montana andas ut. Jag kommer inte snacka om droger och skit. Han slutar fett alltså. Det är bra avslut. Men nu ska vi bedöma vem som egentligen vann hela den här rap battlen mot varandra. Och kom ihåg där ute nu, alla som kollar, det här är min åsikt. Det behöver inte nödvändigtvis vara din åsikt. Alla får tycka själva. Det jag kan konstatera är att jag tyckte Anis hade ett väldigt aggressivt beat. Det var action, det hände grejer. Om jag kontrar över till Shazam så tyckte jag att hans beat var ganska dött och enformigt. Textmässigt, Shazam hade en hel del bra bars, men mestadels av låten var lite så här halvdant, tyckte jag väl själv. Däremot tyckte jag att Anis gick på ganska hårt varje bar liksom. Han fick en så här käftsmäll varje bar, vilket jag tyckte var nice. Gillar inte heller refrängen på Shazams låt. Båda låtarna var väldigt bra måste jag säga. Det är väldigt svårt att sätta en vinnare på de här två, men efter att jag har lyssnat på dem och den känslan jag får just nu när jag sitter här och gör reaktionsvideon är att jag ger vinsten till Anis Don Demina. Och jag ger vinsten till Anis på grund av det jag sa innan. Jag tycker att han hade ett beat som var väldigt... Det var action, han ändrade flow, det var trap, det var snabb rap, det var vanlig rap. Alltså, och det var bars hela tiden. Ingen refräng. Jag gillar också när det inte är någon refräng. Som ni kanske märkte mot min senaste rap rose mot Anis, jag hade ingen refräng. Jag tycker det är snyggt när det är en rap battle att man bara... Du bara kör på, köttar så många bars du kommer på och bara mörda helt enkelt. Så att... Det var den! Och... innan jag stänger av den här videon så vill jag bara säga att min låt 72 bars ligger också på Spotify just nu. Och jag håller även på att ladda upp alla mina gamla FIFA-låtar samt alla mina roast från 2017. Så det kommer komma ett album som heter YouTube Roast 2017 som kommer vara på Spotify inom ett par dagar. Så att håll utkik där, gå gärna in på Spotify, följ mig och allt sånt där gött.
Gilla videon ifall ni tyckte om den och vill se mig göra mer reaktionsvideos. Bra underhållning från både Shazam och Anis. Som sagt, det här var bara min åsikt, vem jag tyckte vann. Gå inte in och sprid hat på någon av dem. Istället gå in och kolla på deras videos. Njut av bra underhållning, för rap roast, det är bra underhållning. Men det var allt för mig. Ha det bäst så länge. Vi ses i nästa video. Peace!